bas har vi gått igenom. Vi går vidare med pad. Yes. Det är ju ett ljud som ligger genom i princip hela låten här. Det är dessa. Och det är ett padljud som är byggt upp av 4 olika ljud. Mm. Så då har vi en mellotronflöjt. Som ligger helt till vänster. Mm. Så har vi en någon slags digital FM-synt. Som ligger helt till höger. Och så 2 olika så här synt-brass-ljud. Mm. Och även detta. Och så tillsammans då så får vi detta underbara ljudet. Ja, visst. Alltså jag skulle ändå säga att det där paketet på något sätt är lite av kärnan i ljudbilden, kan jag tycka. Ja, det är ju, det är ju ett... Alltså det är lite så här idet i soundet liksom. Ja. För den här låten känner jag. Och som du sa ju, den ligger ju i typ 90% av låten. Liksom. Precis. Mm. Den är väldigt tydlig i också sammanhanget. Det är låtens kropp på något vis. Ja. Absolut, jag gillar verkligen... Man får det flöjtiga ihop med det här 80s-blåset på sätt. Det är en jävligt och sån FM... Det blir så här jävligt skön, ja, det skön mix mellan trä och... Ja, kombon är ju fett, ja. Mm, det är en skön kombo. Ja, jag verkligen är det. Ja, man går verkligen från det här träa, som du säger, till det här digitala. Ja, Är det ljud från Logic detta, eller är det liksom från andra ljudkällor, eller blandat? Det är blandat. Den här mellotronflöjten, det är också någonting som jag har hittat på nätet. Mm. Laddade du in den i EX-64? Ja. Ja, precis. Ja. Det här är EX-64, det är säkert något OBX. Det här är också ett som jag har hittat på nätet. Den här synten fick jag faktiskt med när jag köpte en Waldorf Blofeld, så fick man med lite mjukvara. Jaha. Då så var det här en... Ja. Den. Lipigen, ja. Ja. För lite brass... Mm. Se om den stängs någon gång. Bara för någon gratis där. Ja. Här har jag en annan gratis synt som är brasset. Just det. Cibralett. Jo. Mm. Så det var inte mycket Logic. Nej, det var inte. Nej. Bra. Mm. Är det därför det låter så jävla bra? Just det, vi går ju, ja, vi går ju till en buss där också, ser jag nu. Just, ja, det är reverb, den skickar bara... Det var delay, reverb, precis. Ja, det här det är egentligen bara pre-delay på reverbet. Ja. Ja. Det var det här fjärde reverbet. Just det. Och det är lite allt möjligt som går ut i den bussen. Bra! Mm. Det var väl egentligen en diskussion också vi hade med den här låten, om jag kommer ihåg det rätt. Alltså hur stor den ska vara i reverb, helt enkelt. Mm. Kommer ni ihåg det eller? Mm. Vi svarade det här. Ja. Där vi hade liksom hur blött det ska vara. Mm. Just det. Ja. Det var jävligt stort tag. Mm. Ja, den har gått in alla olika nivåer. Ja, om man säger så här, det är inte lite nu. Nej, det är ju rätt mycket. Men det var rätt skönt att använda det här skräpet, reverbet, så att inte allting bara känns så här lyx, utan man får lite... Det finns lite mer känslor i det här fjärde reverbet, tycker jag. Lite, nästan lite lo-fi-känsla. Mm. Verkligen. För det finns så mycket lyx och snyggt liksom, så att man vill balansera upp det där med något. Bra. Yes.